Han lämnar startbilen fältet och det är nummer 4, Shoto. Som är en mycket kvick i inledningen och problemfritt har hand om täten. 4, Shoto leder. Det är nummer 7, Lianne Di Quattro då, som kommer upp på utsidan. Övertar täten här också i den första kurvan. Sedan invändigt, nummer 2, Helge Palema, följer som 3 invändigt. Som 2 i andra spår, där hittar vi den stora favoriten nummer 3, Evil Jack. Som framför sig är nummer 5, Ljushults Emil. Men nu är nummer 7, Lianne Di Quattro, som är i ledningen. Med nummer 4, Shoto i ryggen. Nu kommer till 500 meter på en 14,7. Som 3 invändigt, nummer 2, Helge Palema. 4 på inne, nummer 1, Ekupus Milla. Andra ute, nummer 3, Evil Jag. Och tredje utvändigt, nummer 6, PG Ville. 7, Lianne Di Quattro i täten. Inga positionsförändringar just nu. 7, Lianne Di Quattro leder. 5, Ljushults Emil är snett på utsidan. När vi kommer till första kilometern. Och då stannar klockan på en 18,0. Julianne Di Quattro i täten alltså. 5, Ljushults Emil snett utvändigt. Nu kommer nummer 3, Evil Jack. Kommer fram utvändigt om ledaren här. Det är 1400 meter kvar. Julianne Di Quattro i täten med Evil Jack snett på utsidan. Ryggledaren för nummer 4, Shoto. Tredje invändigt, nummer 2, Helge Palema. Två i andra spår just nu, nummer 5, Ljushults Emil. Ut som 2 i andra spår nu då, nummer 2, Helge Palema. Tre invändigt, följer sedan nummer 6, PG Ville. Som följs av nummer 1, Ekopos Milla. Och sist i andra spår just nu, nummer 5, Ljushults Emil. Ute på den sista långsidan då, det är mindre än 900 meter kvar. Det är Julianne Di Quattro i täten med 3 Evil Jag utvändigt. Andra ytter för nummer 2, Helge Palema. Ryggledare nummer 4, Shoto. Bättre fart på loppet då när vi ger oss ut på den sista långsidan som 5:e häst nummer 6, PG Ville. Det är Julianne Di Quattro som leder. Har nu uppvaktning utvändigt av nummer 3, Evil Jag. Det är galopp för nummer 2, Helge Palema. Vi har baserat 2000 meter på 16,5. Nu fram som 2 i andra spår nummer 6, PG Ville. Vi är inne i slutsvängen och det är en kvartett som har ryckt loss. Julianne Di Quattro leder, 3 Evil Jagger på utsidan. 6 PG Ville avvaktar som 2 i andra spår. Ryggledaren har vi nummer 4, Shoto. Vi är på vägen mot upploppet då i V5-mans tredje avdelning. Lianne Di Quattro, Evil Jag, PG Ville eller Shoto. Det är frågan, är det 200 meter kvar? Det är 7 Lianne Di Quattro som leder. Nu kommer 4 Shoto på insidan. 6 PG Ville kommer mitt i banan. 6 PG Ville går hastigt. 4 Shoto försöker invändigt, men det är 6 PG Ville som har mest spring i benen över upploppet. Och vinner för Peter Untersteiner. 6 PG Ville.